ChatGPT är din nya superkollega som aldrig sover, som kan alla världens språk och som också har flera olika examina. Fler kan göra de arbetsuppgifter som du gör idag. Man får fler människor få det här superverktyget att använda i sitt jobb. Vilket gör att konkurrensen om ditt jobb ökar. Vanligtvis betyder ju det också att lönerna på sikt går ner. De arbetsuppgifter som kommer påverkas allra mest, det är de kognitiva arbetsuppgifterna. Jag skulle nog säga att de största moraliska och etiska utmaningarna som vi har vad gäller generativ AI på arbetsplatsen är oförmågan idag kanske att fullt förstå hur de här teknologierna egentligen fungerar. Om man inte använder sig av generativ AI så kommer man hela tiden se att det finns ett hot av det här. Och där tror jag att man hamnar fel. Jag tror att man måste våga använda de här generativa AI-modellerna för att bli konkurrenskraftig.